Lyssna på Anders Borg! Lyssna på Anders Borg! Nej, vi vill inte ens ha levande natur, levande skog, levande hav! Jag vill inte ha det! Jag vill ha en iPhone! Ni får en backa lite. Ja, ni får en backa lite. Åh, det gör stress. Vi vann! Vi vann! Världen är vår! Kolla, går det på? Jag behöver
dockor, ja, gjorda av plast. Ja, ja. Sen vill jag ha 3 leksaksbilar, ja, också gjorda av plast. Varför det kostar? Nej, alltså gärna 5 kronor leksak. Men du, billigaste som är lätt. Men det är väl svårt, vi. Jag kan slava på över tid. Men ni får väl köpa på lite, jag vill ju ha billiga leksaker. Vi måste ha skit till doktorn. Vi får jobba till imorgon. Vi har ingen vila idag. Jobba på, snabbare. Kom igen nu, skynda er. Så det här är slösa, skynda er. Skynda er för helvete. Men kom igen nu. Jag vill shoppa! Skynda! Skynda! Jag vill shoppa! Skynda på! Öka produktionen! Mer och mer av saker! Jag vill shoppa! Ja, det blir snart klart. Det är inget bara. Du får laga det där! Håller undan på mig. Va? Lövchockad. Var är mina iPhones? Ja. Var är min olja? Var är min olja? Alltså det här går... Åh! Oh. Det var inte sant för idag är det inte köpt idag.